Mamaya yoksa. Jag är imorgon sen med löpdag. Och jag... Vad är jag för något? Du löser på ögonen. Här. Jag kan inte vara ute. Jag är Emma Semlöp och jag är ett par på bollen. Och vad gör jag för något? Du vet inte vad jag är här. Och jag bara så många löpare och jag är på bollen idag. Det är 2 december. Klockan är 13:17. Jag heter Måns Semlöp. Jag heter Måns Semlöp. Jag är Lasse Berghagen. Ja, jag är Måns Semlöp. Och Måns Semlöp som dricker kaffe. Jag dricker kaffe. Jättegott med kaffe. Jättegott med kaffe. Och vi ska åka hem och sen så tänker vi till alla att älsa på här på Bollesär. Det är kul att älsa på Bollesär. Och det är jättekul här på Bollesär. Kul på härligt! Och härligt också! Skål alla på Bollesär, säger Lasse och Måns Semlöp! Måns Semlöp älskar hela kulturen.